Appen Röstmemon är enkel och smidig att använda om du ska spela in till exempel en intervju eller något annat ljud på din iPhone. Det är egentligen bara att trycka på inspelningsknappen och börja prata. Och så spelas allting in på telefonen. Enkelt och smidigt. Och när du har spelat in klart så stoppar du. När inspelningen nu är färdig så kan du trycka på dess namn för att tala om vad det är för någonting. Men sen kan det bli lite trixigt med hur du ska kunna få över det du har spelat in till datorn så du kan jobba vidare med det. Nu gjorde jag en superkort 9 sekunders inspelning så då är det egentligen inga problem. Jag trycker på de tre prickarna här och sen så ser jag att den här är väldigt liten, 85 kilobyte. Och då kan jag helt enkelt använda dela-funktionen och till exempel skicka den med ett mail till mig själv. Men om inspelningen är längre, som den här som är 20 minuter, då kan det hända att den är för stor. Det är alltid lönt att först testa och dela och mejla den till dig själv, för det är det absolut enklaste. Men det kan ju hända att den är för stor, och i så fall finns det faktiskt ett annat sätt att göra det på. Och det du gör i så fall det är att du går längre ner och väljer att du vill spara den i filer. Och då får du veta vilka appar på din mobil som har stöd för filer. Det behöver inte vara exakt samma som jag har här. Men du måste alltså välja någon av de apparna som syns här. Och jag väljer helt enkelt iMovie och så väljer jag spara. Och det är bara för att den ska sparas i filutrymmet för en app som har stöd för detta. Och sen går jag över till min dator och där har jag installerat programmet iTunes och så sätter jag i sladden mellan datorn och mobiltelefonen. Om det här är första gången så kommer det att komma upp en fråga om verkligen telefonen ska lita på datorn. Och då kommer du att behöva bekräfta på telefonen att du vill koppla ihop dem. Men sen ska det gå att gå upp här och trycka på den pyttelilla telefonsymbolen. Och välja fildelning. Och sen gäller det att komma ihåg vilken app jag valde när jag sparade till filer. Och jag kommer ihåg att jag valde iMovie. Och titta, här ligger min intervju. Och då kan jag föra över den till datorn helt enkelt genom att klicka och dra ut den på datorns skrivbord. Och det var det hela.